Ja, hej på er och välkomna. Nu ska vi ta en titt lite grann på bromsbeläggarna som ni kanske har sett på vår hemsida, av lite olika typer av bromsbelägg då. Och det är, vad heter det, organiska, lågmetalliska, semimetall samt keramiska belägg. Och då ska vi titta på några av dem som vi har i vårt sortiment och titta lite grann på för- och nackdelar på de här bromsbeläggen. Då börjar vi med de som vi har här. Det här är ett belägg som är i gränsen mellan organiskt och lågmetalliskt. Det har lite metall i sig i den här hatchen. Och i hatchen är stålet bundet så som stålull för att skapa lite bättre bromskrafter på bilen. För att få ett annat slitage än rena organiska belägg. Man får en mjukare bromsning och den blir litet slitage på grejerna. Samtidigt som att det dammar lite grann som det gör i alla andra bromsbelägg. Och de här beläggen är lite skonsammare än de andra beläggen som vi ska titta på som är metalliska. Så detta är ett bra belägg. Och nackdelen med de här beläggen när det går mot organiska belägg är att de slits mycket mer. Och att de är anpassade för bilar för performance. I och med att det inte är riktigt den hatchen som lämpar sig för de temperaturerna. Går vi över till nästa bromsbelägg som vi har här. Har vi ett mellanting mellan lågmetalliskt och semimetalliskt. Lågmetalliska bromsbelägg ska ha en metallhalt på cirka 10-30% i sig. Och det är väl endast de som tillverkar beläggen som vet hur mycket metall det är exakt. För det är väl lite hemlighet med hur mycket metall som ligger inne. Och det ligger alltså inbakat i här. Och det ser man även på de här beläggen som de andra vi tittar på organiska här. Att vi har slitspår i. För att ventilera och få bort det slitande som kommer i beläggen. De är väl lågmetalliska beläggen och semimetalliska beläggen att de skapar ett visst ljud i bilen. Man kanske får lite tendens att det låter som skrikande bromsar. Men det är ju beroende på att du har metall i som går mot skivan. Man får en mycket bra bett i de här. Men man får samtidigt ett högt slitage på både skivor och belägg. Och dammet som blir... Det är ganska kraftigt i och med att slitaget har ökat också. Och de som har haft de här beläggen har fått en känsla av att de har fått lite fastare och stummare bromsar. Tack vare att det greppar och biter i lite grann bättre där. Och nackdelarna med de här beläggen är väl att de dammar mycket mer. Samtidigt som att de för ett visst oljud. Och de är lite dyrare än de här organiska med inblandning av lite metall där. Men det är mycket bra belägg, det klarar värmen klart mycket högre än de rena organiska beläggen. Och sen i sista ändan så har vi de här keramiska beläggen. Det här är en helt annan typ av belägg med en mycket värmetåligare hatch. Men den här hatchen i det keramiska klarar inte värmeavgivningen så pass bra som de andra. Så att det här är absolut inte lämpligt för high performance grejer. Det här är ju ett bra belägg som har en lång slittid. Man kan nog köra med längre serviceintervall. Det är dyrare, men det är också att det är tystare det här belägget. Och det slitdammet som kommer från de här beläggen som är keramiska, det är mycket ljusare än på de andra beläggen här. Så att den bilen ser inte riktigt så smutsig ut. Alltså längre serviceintervall, mindre damm, tystare gång. Och de nackdelar med just den här typen av belägg, det är ju att det är lite dyrare. Och sen är det att de har inte den värmeavgivningsförmågan som övriga belägg har, så lämpas inte för high performance. Men det är mycket bra belägg ändå. Och fördelarna som sagt var, de är tystare och ger mindre damm.